Då sitter vi på kontoret för Helsingborgs Hamn AB och Andreas Eriksson, marknads- och informationschef. Stämmer. Tack så jättemycket för att du ville ställa upp och prata lite grann om vad ni gör med ert intranät på Facebook. Mm. Kan du bara börja med lite bakgrund? Vad är Helsingborgs Hamn AB för något? Helsingborgs Hamn är ett kommunägt bolag. Sysslar med hamnverksamhet, logistik. Vi är 260 anställda. Drivs helt kommersiellt, men har en politisk tillsatt styrelse. Ja, Sveriges näst största containerhamn, en av världens största färjehamnar och är väl en av 5-6 stora godshamnar totalt i Sverige. Det kan kanske vara värt att nämna att det går väldigt bra för er också. Just nu går det väldigt, väldigt bra. Just nu har vi både platsbrist och till och med personalbrist just nu. Och det är positiva. Kära problem. Ja, det är positiva problem. Ja. Det är det. Och när det då gäller intranätfrågan, ska du få berätta historien först? Hur började det här med intranät på Facebook? Där kommer vi lite tillbaka till hamnen som verksamhet. Vi är 260 anställda som är utspridda på en yta på 6 kilometer. Och merparten av de anställda har ingen dator eller e-mailadress. Gick inte att nå dem elektroniskt eller nå dem med snabb information. Och då pratar vi om hamnarbetare. Liksom. Hamnarbetare och egentligen primärt hamnarbetare. Mm. Men vi sitter också en hel del tjänstemän och annat folk i olika byggnader, geografiskt olika. Och titta lite då på hur ska vi kunna öka kommunikationen och skapa mer värde genom att vi kan prata med varandra och kanske till och med lära känna varandra. Och då tittar vi på traditionella intranätslösningar. Och vi stötte då på en hel del begränsningar just när det var intranätslösningar. Dels att folk inte hade en dator eller var på plats, utan man jobbar i skift och man jobbar väldigt oregelbundet. Sen var det också en personlig sak att hur ska vi underhålla ett intranät? Vem ska vara ansvarig för det här? Vi har till exempel ingen som är ansvarig för vår externa webb, utan så det fanns ingen sån resurs som skulle kunna underhålla eller bygga ett stort intranät. Så vi funderar mycket på det och när det då riskerar att bli en mer en teknikfråga än en kommunikationsfråga, så börjar vi vända på det och säga, ja, men varför bygga ett stort dyrt intranät för en massa pengar, skapa strukturer som sen inte kommer att fyllas och som med risk för att skälla för att det händer ingenting där. Och dessutom så kan merparten inte komma åt det. Och det var ju rätt mycket frustration där. Och då vände vi på det och sa att ja, men vi börjar enkelt då. Vi börjar enklast möjliga lösning. Som man säger i nördvärlden, minimal viable product, liksom så här, minsta gemensamma. Ja, och det var där vi började. Och då kom vi på Facebook. Kan det vara en spännande lösning? Och då satt vi och pratade en hel del om det och funderade och tänkte och såg väl kanske mest problem i början med det och kanske en del begränsningar också. Men och mötte, det här drev jag då i vår ledningsgrupp och där mötte jag nästan bara motstånd. Men jag tilltalades ändå av idén att använda en enkel lösning och i mitt tycke ett starkt varumärke. Och vad vi trodde en fungerande lösning. Så att vi sa så här att men låt oss skapa en Facebookgrupp som ett intranät. Men använda det för att samla information och skapa erfarenhet inför att vi gör ett traditionellt intranät. Ett riktigt intranät. Ett riktigt intranät. Det var väl egentligen bara ett argument för att vi skulle komma igång.
jag var väl redan i någon form av enklare lösning. Men ja, det beslutade vi då, så att vi startade den här gruppen och en sluten grupp då på Facebook. Och trevade oss igång och idag är vi ett 60-tal som är med i den gruppen. Och det är helt frivilligt och ser jättemånga fördelar med det. Det är lätt att kommunicera i. Du kan nå det var som helst. Våra stuveriarbetare har ofta en smartphone eller sitter hemma och behöver få information, företagsrelaterad information, eller veta att det blir övertidsarbete till helgen eller någonting sånt. Och det visar sig också att en hel del av de här människorna hade ju Facebook-konton redan. Så du menar man börjar inte från noll? Utan man börjar inte från noll. Det var egentligen för den gruppen var det en ganska låg tröskel. Men det blev också en annan effekt att vi fick ju en grupp som absolut inte kunde tänka sig Facebook. Just det. Och den gruppen finns ju kvar. Men jag tror det är förutfattade meningar och mycket rädslor som egentligen inte stämmer nu när vi jobbar i det. Men där är ju fortfarande en liten resa att göra. Det var mer djävul på vägen innan man satte igång. Ja, det var det. En del människor försökte, innan vi startade, försökte hitta alla möjliga argument till att inte starta det. Nu när vi är igång så hör jag inte de argumenten. Jag får inte alls. Jag fick en hel del artiklar i början om säkerhetsproblem och integritetsproblem. Utklippt från Aftonbladet. Utklippt där, både här och där. Men vi gjorde ingen stor grej av det, utan vi sa att ja, det finns säkert brister och problem. Men som det ser ut nu så överväger det positiva. Det väcker ju många frågor. Du sen är 260 anställda och ni har 60 som är aktiva, ja, i gruppen nu. Det är ju bara en fjärdedel. Hur hanterar ni det ute i organisationen? Och det skapar ju, sen när vi varit igång nu ett tag, så skapar det ju en liten frustration att varför är vi inte fler? För att vi gör ju faktiskt så att den mest intressanta och nyaste informationen läggs först på Facebook för att skapa ett intresse. Så jag gjorde en liten miniundersökning internt och ställde frågan, varför är du inte med i Facebook? Du missar ju en massa information. Men då visade det sig att en hel del människor liera sig med den personen som då var med på Facebook. Så de fick informationen ändå. Så de blev informationsfyrar liksom? Precis, okay. Det blev lite lägerelds-tänkande. Ja, men vi har en som bevakar det här och sen så fördelar eller informerar den personen om det som står där. Och det är väl bra på sitt sätt. Och det lugnar mig lite, men det är fortfarande, jag vill ju få interaktiviteten. Och det är mitt nästa steg att gå ut och kanske mer pusha folk att skapa det där kontot, för att dels så kan du få del av informationen, men framförallt för att skapa interaktiviteten, för att få möjlighet att ställa frågor, få möjlighet att diskutera saker. Och där har du ju möjligheten att diskutera allt ifrån stort till smått, och du kan gå direkt på ledningen eller hur ofta kan du prata med vdn i en direkt kanal när du kanske samtidigt sitter hemma eller i en truck. Det öppnar enorma möjligheter. Så det vill vi ju försöka liksom bli nästa steg. Jag kan tänka mig när du har nått fram med det att gubbarna ute i dockan kan tycka att det är kul att prata direkt med vdn. Ja. Men vad tycker vdn då? Är han redo för det? Han får väl bli redo för det. Nej, det ser jag som ett positivt problem. Den dagen när vi känner att nu är det för mycket information eller vi ägnar för mycket tid åt det, då får vi hantera det. Men jag tror inte det är ett problem. För rimligtvis som chef eller som vd så vill man ju vara delaktig i verksamheten och ta del av hela organisationens frågor eller problem eller för en del idéer hur vi kan utveckla. Det ska inte behöva gå mellan en massa personer för att få en bra idé, utan kan du prata direkt med vd eller avdelningschef eller vad det är. Så, nej, jag ser
det ska bli kul om det problemet dyker upp. Just det, ett kört besvär. Faktiskt. Du nämnde någonting om just det här med råkommunikation och sådär. Ni hade haft någon situation, eller ni är i alla fall beredda på situationer att det sägs något hårt ord. Liksom. Ja, det var också en sån här diskussion innan vi startade upp att en hel del av våra anställda har ju egna Facebook-konton. Och man jobbar väldigt nära varandra i arbetslag kan man väl kalla det. Och då var det någon som hade på Facebook sagt något illa om någon annan. Och det blev ju en stor debatt där och det blev lite upprört. Och det var då någon av de här negativa som sa att ja, men använde det som ett exempel och sa att ja, men då blev det massa skitsnack och massa pajkastning då i vår grupp. Och ja, det, risken fanns ju. Men vi sa vi kör ändå. Och nu har vi varit igång, ja, det är väl knappt ett halvår. Och ännu har det inte varit någonting sånt. För vi har ju då också kravet i vår grupp att det ska vara namn och bild. Rättvisande bild. Viktigt att tillägga. För det har ju varit vissa kreativa försök där. Men vi har sagt att här handlar det om att du ska kunna stå för det du eventuellt säger. Och det finns inget, i vår lilla slutna grupp så finns det inget syfte i att vara anonym. Så att det har inte varit ett problem på något sätt. Och det är lite det klimatet vi också vill förespråka. Det ska vara ett öppet klimat. Har du någonting på hjärtat, säg det. Det behöver inte vara bekvämt, men du ska i alla fall stå för det. Och då kan man ju i sin tur göra någonting åt det också om det skulle vara. Precis. Det har vi också sagt att vi tror att det här kommer att vara självsanerande. Det är inte konstigare än att om du beter dig illa mot någon annan på stan eller så får du folk som tycker att det där är inte okej. Det här är inte konstigare i denna miljön så att säga. Om vi då bara ska prata lite grann om Facebook som plattform för ett intranät. Dokumenthantering till exempel är ju inte precis den starka sidan i grupperna. Nej. Hur hanterar ni det? Vad är det för sorts information ni har på intranätet? Vi kör stort som smått och vi provar väl oss fortfarande fram lite. Ena gången kan det vara korplaget som precis har spelat match och kanske dels inför korplagsmatchen. Där använder vi den här kalenderfunktionen då för att kalla folk. För det är ju alltid från tjänstemän folk som jobbar i skift och sådär. Så det är ju det som process inför. Och fördelen för mig då som lagledare i det här fotbollslaget, jag vet ju, för därför kan man ju anmäla sig då att jag kommer. Och då vet jag vad jag har för lag när vi väl kommer på match. Sen så försöker vi då uppmana folk att komma upp och titta på när vi spelar match. Mm. Och sen givetvis så har vi förvånansvärt många som följer oss efter matchen. Och tabeller och det där. Och där är det ju jättekul att skriva referat och lägga in bilder och så. Så det liksom... Kickade ni igång korplaget ungefär samtidigt som... Ja, det slumpar sig så faktiskt. Det slumpade ja, det, det var, nej, det var faktiskt ingen men strategi. Men det kanske var en bra idé. Det var en bra idé. Det blev ett odramatiskt sätt att informera och prata i detta verktyget. Men sen använder jag det som, jag lägger ganska ofta ut länkar på pressklipp som skrivs om oss. Nu för tiden är det ju inte alla som har en papperstidning. Det är kanske inte alla som, vi syns i en hel del branschpress. Det är inte långt ifrån alla i vår verksamhet som prenumererar på den. Jättetacksamt att kunna lägga länkar och där har man chans att kommentera. Lite omvärldsbevakning. Omvärldsbevakning. Vi lägger även lite resultat, volymresultat, både när det går bra och dåligt. Så man får se det där innan, man får se det i HD? Man får se det där innan. Så allting läggs ju där först. Jag går alltid ut och lägger på Facebook och säger att nu kommer jag att skicka en pressrelease. Och där har jag ju möjlighet också att ge en bakgrund. Varför vi gör... I det större perspektivet, varför skickar vi pressreleaser? Varför lägger vi tid och energi på det här? Så att det, där är allt stort till smått. Och dokumenthantering,
Jag har lagt vi har gjort en väldigt enkel liten policy för Facebookgruppen. Den tror jag många skulle vilja titta på. Ja, den har vi lagt som ett dokument där. Men annars, vi trodde det skulle vara ett stort problem när vi drog igång. Att det fanns liksom ingen vettig dokumenthanterare eller inget stort arkiv för det här. Men nej, än så länge ser jag inte det som ett problem. Det kan ju bero mycket på vilken sorts organisation man är och vad man har för behov. Såklart. Men det ena behöver inte utesluta det andra. Det här med att du ger förhandsinformation om pressmeddelande till exempel. Det är ju egentligen inget som är unikt för Facebook. Nej. Att det kan läcka därifrån så att säga. Att någon hinner före och vidarebefordra informationen. Men ser du som ett problem att det kanske ligger närmare till hands när man är i Facebook? Att man copy and pastar det du har skrivit och drar ut det till vännerna? Jag har faktiskt inte tänkt på det. Förmodligen för att det inte är ett problem kanske? Nej, jag ser nog, vi är inne i en sån fas där jag hellre ser att det sprids än att det stannar någonstans. Och då är vi egentligen tillbaka till det här skitsnacksdiskussionen. Jag tycker det är bättre att den tas och att den syns än att den stannar, i vårt fall, ute på en kaj eller i ett arbetslag eller någonstans. Då har jag hellre den där vi åtminstone är 60 stycken som kan ta del av den och eventuellt agera ifrån den. Och på samma sätt kan jag tycka med låt det läcka lite då. Kan du säga då att den här attityden, att den på något vis förändrar kulturen i stort också? Känner du att ni börjar prata mer? Eller? Ja, det tycker jag. Det är en effekt, det här med att vi har sagt att det ska vara bild på profilen. Det är att helt plötsligt så får du ett ansikte på många av dina kollegor som du kanske inte hade haft tidigare. Och ja, alltså jag ser att i och med att vi sitter geografiskt väldigt olika, men korridorsnacket som inte vi kan få eftersom vi sitter skilda. Fyra hamnar. Ja, det kan ju till viss del ske på Facebook. Och sker det inte där så har vi, som det har varit nu, oftast någonting att prata om när vi ses. Ja, jag såg att ni spelade match igår, såg jag på Facebook. Hur går det? Alltså, det har skapat en det håller på att skapa en annan kultur. En egentligen det vi ville uppnå, ett öppnare klimat, en mer kommunikativ organisation. Sen är det ju mycket kvar och det här löser inte allt, men det löser förvånansvärt många av de problem vi hade när vi satt och tänkte traditionellt intranät, hur gör vi här och så. Har det här också förändrat, nu är det ju väldigt lätt att publicera någonting på Facebook, ja. Har det förändrat vilka avvägningar du gör mellan vad du ska berätta och vad du inte ska berätta om man jämför med den gamla strukturen för informationsspridning? Ja. Berättar du mer idag om vad du gjorde tidigare? Jag berättar nog mer men kortare. Vilket gör att jag får tänka till med det. Det kanske lättare tidigare att kopiera en A4-text och bara skicka ut på ett mejl och sånt där. Men i Facebook så lägger jag större energi på att vad är det viktiga, koncentrera ner det. Så det har nu förändrat mitt sätt att kommunicera lite, det tror jag. Märker du också att det ökar med frågeställningar, att det är fler som deltar i gruppen, eller har ni stannat här på 60? Nej, jag ser det kommer till folk konstant egentligen. Det gör det. Och du vill att det ska öka även bland de som är Facebook-skeptiska? Du hade planer. Ja. Vad ska du göra? Min tanke är att intern kampanja lite. För jag är ganska säker på att den skepsisen är nog mer att det är nog komplicerat att lägga upp ett konto. Det är nog svårt. Så att jag tänkte hitta några ambassadörer och så går vi ut i organisationen och så hjälper vi folk fysiskt att lägga upp en profil och ta en bild. För att på så sätt få in folk. För jag tror det är där barriären är hos de flesta. Man tror att det här... För är man till den världen och känner till Facebook så tror man att det är ett stort verktyg. Jag måste lära mig, jag måste logga in, jag måste... Man gör det stort. Jag tror vi ganska enkelt kan få med fler. Och
Och det finns ett värde i att ha med så många som möjligt just för att få en diskussion och inte bara sprida information. Ska jag ut och Facebook-evangelisera? Ska vi göra det, en missionera? Är det mycket, stöter du på mycket kritik där man säger att jag skulle gärna vara med på ett digitalt intranät men jag vill inte ha ett Facebook-konto? Ja, det händer. Många har ju den förutfattade meningen att går man med i Facebook så öppnar man upp för... Då, släpper man på all integritet och då kommer alla veta allting om dig. Och jag måste berätta vad jag har till lunch. Precis. Och det var de som är negativa hade den förutfattade bilden. Men det försöker vi då pedagogiskt förklara att så är det ju inte. Du delar ju med dig precis så lite eller så mycket som du själv vill. Kravet är ju då namn och bild. Så, mer än så. Och jag skulle nu vilja säga att de flesta av våra medarbetare redan finns i den digitala världen någonstans med både namn och bild. Så att man skapar inte något mer på grund av det. Så den oron, den tror jag är väldigt överdriven. Det kom en kommentar här från Björn H. som tycker att det här är helt uppåt väggarna och att poängen med ett intranät är att det ska vara ett intranät. Mm. Men vad skulle du säga, vad är skillnaden mellan det som man traditionellt sett definierar som ett intranät, alltså att det ligger på en egen server i källaren, och det som du har i din slutna Facebookgrupp tillsammans med medarbetarna? Nu har jag ju aldrig haft ett traditionellt intranät, så jag kan inte riktigt jämföra det. Men eftersom vi har det som en sluten grupp så är det ju för oss. För mig är det som ett intranät. Traditionellt intranät. Jag ser ingen skillnad. Det beror lite på vad man definierar att man vill ha ett intranät till. Vi vill ha ett intranät för att kunna öka kommunikationen sinsemellan och alltså för att kommunicera, dela med oss från ledningens sida information, men även få information. Och en del använder ju sina intranät i databashantering och hela den biten. Men det behovet var inte det primära hos oss. Och där ser jag faktiskt ingen skillnad på den här slutna gruppen som vi använder och ett traditionellt internet. Ja, jag är beredd att hålla med där. Vi får se vad Björn H. får skriva ner sina 10 punkter sen, så får vi se vad de innehåller för någonting. Om vi tar den här frågan om IT-avdelningen och kanske säkerhetsaspekten också. Var står ni där? Hur har de resonemangen gått? Det var ju också en diskussion och man var ju ganska tidigt, när vi började prata intranät då, så hamnade man snabbt i en teknisk diskussion. Men för mig handlade det inte om tekniken. Utan det handlade om, det kan jag ju säga, jag hade inte ens ett eget Facebook-konto innan vi bestämde oss för att göra vårt intranät till Facebook. Så att jag är ingen Facebook-frälst marknadsförare av Facebook, utan jag tittar på funktionen. Det var det som var det viktiga för mig. Nu tappar jag... IT-avdelningen. Just det, IT, ja. Och där hade vi då den diskussionen huruvida Facebook, om det var säkert nog och hela den frågan. Men... Vi sa att vi är inget, vi är inte Ericsson med hemligheter som med släppa nya modeller eller vad det nu är, utan våra befintliga system är säkert mindre säkra än vad Facebook är. Så att det såg vi inte som ett problem. Och givetvis om vi pratar känsliga personalfrågor och så det är ju ingenting vi lägger ut på vår Facebook, utan man får ju också känna lite efter vad är det man för typ av organisation och vad är det för behov man har och vad är det man ska ha, men det får man nog göra på traditionellt intranät också. Det är nog ingen specifika diskussion. Nej, jag tror inte det. Men det finns ju en annan säkerhetsaspekt och det är ju det som Björn lyfter fram som sin första punkt här. Vad händer om Facebook stänger ner? Eller om de bestämmer sig för att nu ska vi inte ha grupper längre? Ja, just det. Och den diskussionen hade vi också innan vi kom igång. Och det var ju en del olyckskorpar som sa att risken här är att vi ligger i händerna på någon annan. Men det är klart, ska man nu vara elak och säga att det är det ju på ett traditionellt intranät också. För jag menar, det företaget som har det verktyget eller gör det, de kanske slutar utveckla det. Men vi sa att då får vi ta den risken. Och
Oavsett, så det vi har, nu har vi varit igång då ett halvår, det vi har lärt oss på det här halvåret är ju jättemycket jämfört med om vi inte hade gjort någonting alls. Så även om de skulle stänga ner de funktionerna imorgon, så har vi ju en enorm erfarenhet och kunskap med oss idag. Det hade vi inte fått om inte vi hade kört igång skarpt. Då hade vi fortfarande suttit och diskuterat intranät, hur det skulle se ut, vilken färg vi skulle ha och vilken, var loggan skulle ligga och med mera. Sådana evighetsdiskussioner. Så att så lite kan jag väl säga tillbaka till mitt indirekta syfte att kör igång Facebook, så lär vi oss vad det är vi egentligen vill använda ett intranät till. Det var där ni började. Det var där vi började. Och höll jag på att säga, varje dag vi får hålla på innan det här stängs ner, om man nu tror det. Det är ju någonting som är en kunskapsbank för oss. Vi samlar på oss. Och kostnaden är inte så hög, om man säger. Idag är jag fantastiskt glad. Jag kan använda de pengarna till något helt annat. Kanske till de där kampanjerna för att få med fler folk på Facebook eller vårt intranät. För det är... Vi hade vi byggt ett traditionellt intranät, så hade vi varit många hundratusen fattigare. Vi hade inte haft varken större aktivitet eller större kommunikation i traditionellt intranät. Så jag tror för oss just nu är det helt rätt, och dessutom till en extremt låg kostnad. Nu när ni har varit igång ett halvår här, så börjar det kanske, du har ju samlat på dig en del erfarenheter. Om du skulle leverera några korta konkreta tips till någon som sitter och funderar på att ge sig ut i ett Facebook-intranät. Mm. Vad tänker du då? Jag skulle nog säga att fundera inte så jäkla mycket. Man kan hitta faror och problem överallt. Jag tror det viktiga är att... Man bör göra en policy ganska snabbt. Det här tråkiga, traditionella, vad vill man med sin lösning? Oavsett vad du nu väljer, om det är Facebook eller vanligt intranät. Fundera lite, vad är det du vill uppnå? Men att köra igång. Testa. Få igång en diskussion. Min erfarenhet är att vi hade inte... Alltså, många hade ingen riktig uppfattning om vad de ville med det. Det blev lite abstrakt. Men när vi nu har någonting, och då idag råkade det då vara Facebook, så är det mycket lättare att tycka och tänka. Och det ger oss väldigt mycket. Om jag skulle göra något annorlunda, så är det nog just det här. Jag kanske skulle kampanjat innan, så att när vi väl drog igång, så att vi hade en 100 utav våra 260 för att få en liten större dynamik i de som är med. Men så det skulle jag nog göra innan, och kanske mer trycka på det här att se det här som en möjlighet att kommunicera, inte bara att få information, utan utnyttja mediet att diskutera, tycka, tänka. Har du någon slags ambassadörer ute ute i de olika hamnarna, som hjälper dig? Ja, det har jag. Inga uttalade. Men det där har ju växt fram efterhand. Och det har ju att göra med att det senaste informationen lägger vi på Facebook. Och det är klart, är du då några som är där och hela tiden vet mer än alla andra, och då blir de ju indirekta ambassadörer. Till slut så kommer man till dem och frågar, hur vet du det? Och de har ju då, inte på mitt initiativ, men de bygger upp ett litet mantra. Men det finns på Facebook. Men vad säger du till dem som kanske säger att det finns en slags orättvisa i det här? Att en fjärdedel av organisationen får ett informationsövertag egentligen? Ja, det var också en sån övervägning vi gjorde. Ja, det är ju många som inte gillar Facebook. Men vi sa att alternativet för oss är att inte göra någonting alls. Och då diskriminerar vi de som faktiskt söker information och är bekväma med att använda det verktyget. Så då valde vi att hellre främja de som vill någonting. Och så en tro att med det goda exemplets makt så kan vi få de andra att ta del av informationen. Sen väljer man ju själv hur aktiv eller inaktiv man vill vara. Så vi valde att satsa på de som ville och kände att det här var rätt.
ja, det är ett vägval man gör. Jag tycker det är en bra princip. Det goda exemplets makt, att man sätter spaden i marken och börjar. Mm. Mm. Du har sagt jättemånga bra saker här, Andreas. Jag är jätteglad att jag fick den här halvtimmen och lyssna på dig. Och jag tror vi kommer komma tillbaka och följa upp dig lite grann här när du har kommit igång med ditt kampanj och se resultaten av det. Det är bra, då har jag lite press på mig nu då. Att, notera då 60 idag så får vi se. Precis. Men fram tills dess, bara bra jobbat. Tack så länge. Tack själv. Och,